Hej allihopa! Jag heter Timmy Bertilsson från Diff Panthers. Vrakar 20 och jag 23. Och idag är det där 28 juni idag. Nu ska jag göra en videokanal med er. Nu ska jag lägga ut här snart med er. Nu blir det att det är dags att med annat videonamn nu. Ja. Här kan man säga. Den här videon är till älskar jag. Just det. Men här är block video 1. Här är min nya video nu. Där finns alla videor där. Och min kanal. Jag vet att ni följer mig. Just det. Prenumerera och prenumerera för oss på mig. Ja, och sök på Timmy Patrisson från Diff Panthers. Ni kan söka på. Du söker mitt namn. Ja. Så. Och jag var inte på Grönan. Det gick jättebra, det är jättekul. Det skickade jag lyxlunch till också. Ja, då fick jag lite där. Helt bra så. Och sen jag kommer hem bara lugnt och chilla bara så. Ikväll började vi äta godis och tapasjuice idag. I filmen. Vi ses i Vi ses en video till på i söndagen. Är det sista fotbolls utomhus. Just det. Här på sommaren nu. Ja. Sen åker vi resa sen. Ja. Så och vi ses i här kanalen. Med och prenumerera. Sa vi. Och skriver och kommenterar alla studiovänner till mig och lacka också och tumme upp också. Ja, glöm inte de sakerna också. Ja, det är bra. Ciao och vi ses där. Ciao.